välkomna! Idag är 23 december, dagen innan julafton. Det är äppelsur. Vi har bara 3 lappar kvar, så det är 2 stycken som kommer vara överblivna, förmodligen. Bara en. Imorgon. Some things break your heart to fix your vision. Den här lappen gillar jag. Ja, första tankar. Även om den kan låta som en negativ mening. Men mina erfarenheter har ju visat att varje gång när man dalar, man går igenom hjärtesorg, då har jag alltid fått en uppgradering därefter. Mitt liv har förbättrats efter hjärtesorg. Och genom heartbreak, när man har fått separera sig från någon, då det finns ju en period som är otroligt smärtsam där ingen vill vara. Men om man har kommit över den här perioden och blickar tillbaks till sista perioden kanske i den relationen, eller man kan se hela relationen egentligen med helt andra ögon och man kommer förstå varför det tog slut. Det är som att man får någon tydlig syn. Som man går till optiker och plötsligt får glasögon på sig och man börjar se saker mycket skarpare, mycket tydligare. Ibland är det också så att livet kommer och visar något viktigt för oss, men vi ser inte. Så kommer nästa lite starkare våg. Så ser vi inte igen. Vi vill inte se heller. Och om vi inte vill se då får vi rejäl smäll så skakar. Tills hela ditt liv bara rasar. Ja, hela system. Allt rasar i skit. Mm. I upp. Ja. Och även då man väljer att inte se verkligheten. Mm. Livet är egentligen snäll. När vi lär att se små signaler. Mm. Och jag har varit nu, när jag önskar någonting eller jag vill ha svar på någonting, då säger jag också att när jag får svar, då svaret ska vara så tydligt att jag förstår att jag ser. Mm. Ja, det är ett jättebra sätt att vara medveten om sin egen behov och vad man vill. Ja, och då landar vi inte kanske så djup sorg. Mm. Då kan vi börja rätta till och justera när vi är mer i tidigt fas, ser vi. Ja. Men är man i en relation, då kanske kan det vara svårt ibland. För man är så kär, man älskar den personen, man vill hålla fast i det som man har. För förändringar är läskiga för många människor. Och just relationbaserade förändringar, det tror jag är svårast för de flesta. Och det andra, jobbrelaterade relationer, människor som behöver byta jobb, ofrivilligt, eller även de människor som går till pension, de är inte redo att göra sådana stora ändringar. Mm. Inte redo att släppa taget heller. Ja. Men då är man inte redo, som pensionär till exempel, perfekt exempel, är man inte redo, man fortsätter hålla fast det, jag ska gå och jobba. Då kommer du kanske få ont i ryggen eller du kommer få fysiska bekymmer, så att din kropp till slut måste säga till dig, hallå, nu räcker det. Och det kan ju gå hur illa som helst. Bara för att man är så fast, man håller sin lilla värld, men man vill hålla ögonbindel på sig och försöka vara kvar i den här tryggheten som man har haft. Är det trygghet
Eller det är någonting som är bekant. Ja, det är sant. Det är bekant, det är inte trygghet. Nej. Det är bekanthet. Helt rätt. Ja. Så att vi vill hålla fast med någonting som har varit i våra ögon bekant. Mm. Och livet vill ju erbjuda ganska mycket till oss. Och vi behöver ha tillit. Vi behöver ha tillit att okej. Vi kommer få den som vi verkligen behöver. Ja. Tänk om alla skulle förstå det här enkla liksom sanningen. Ja. Det är svårt att förstå om man inte har funderat på det kanske många år. Eller om man inte har några kompisar som håller på att fundera på samma saker. Ja. För vi bollar hela tiden med varandra. Så vi lever på såna filosofiska funderingar, tror jag. Ja. Jag tror att alla behöver. Det tror jag också. Ja. Vad jag önskar, eller vi önskar kanske tillsammans, är att börja se saker och ting som de är. Då slipper man de här djupa, djupa, svåra, jobbiga hjärtkrossning. Ja. Och saker händer inte med dig, utan saker händer för dig. Ja. Tack så mycket att ni har tittat här idag och imorgon är julafton. Vi ses imorgon.